Hej! Detta är en liten julhälsning från mig till er som tittar på min YouTube-kanal. Jag får ibland mejl från studenter som säger: wow, nu har jag förstått. Och det finns ju ingenting som värmer ett lärarhjärta mer än när någon har förstått. För jag menar, en möbelsnickare, han vill göra bra möbler. En musiker vill göra bra musik. Och en lärare vill att elever och studenter ska förstå. Nu är det musikhjälpen denna veckan. Så då tänkte jag öppna en sån här insamlingsbössa. Som heter Agne Paulssons YouTube-kanals insamlingsbössa. Och då tänkte jag så här att du som känner att wow, nu förstod jag någonting. Det där kan ju vara värt en jämn liten summa, kanske 64 kronor eller 27. Alltså det är ju jämna kuber. Jag gillar ju det. 3 upphöjt till 3, 4 upphöjt till 4, va? Eller 5 upphöjt till 5, 125 kronor. Eller 7 upphöjt till 3, inte 5 upphöjt till 5, var det 5 upphöjt till 3, eller 7 upphöjt till 3. 7 gånger 7 gånger 7, 343 kronor. Alltså, eller om du bestämmer så här att denna veckan är det musikhjälpen. Så om jag tittar nu på Agnes YouTube-kanal så tänkte jag, nu betalar jag en krona per minut. Eller en tia per film. Eller något sådant. Och till detta har jag gjort en liten insamlingssång. Det finns inte många sånger i min YouTube-kanal. Men här kommer en. Ja, om du anser att du har någonting förstått. Åh, det känns som om du har ett litet budgetöverskott. Så ska du inte gå iväg och köpa dig någon bingolott. Om du känner att du har någonting förstått. Nej, istället ska du bidra med en peng. Åh, det gör du med en sådan här mojäng. Alltså, då tar man en sån här mobiltelefon. Och sen så bara trycker man lite där. Och så skickar man pengar. Ja, du trycker lite grann på skärmen. Och så flyttas det en slant. Hela alltihop, det är så väldigt elegant. Ja, om du tycker mina filmer varit intressant. Så tycker jag du borde bidra med en slant. Där i buren blir de glada, Felix, Britta och Farara. Om du tycker att det hela varit intressant. Och, ja, jag vet hon heter inte Farara. Men alltså jag klarade inte av att få det till att rimma på glada annars. Så det får hon ta. Jag kan ursäkta då att det blev Farara. Sen tycker jag vet ju många som tittar på min kanal läser ju till sjuksköterska eller fysioterapeut eller någonting sådant. Och i år så går ju pengarna till att alla ska kunna få bättre, en bra tillgång till en bra sjukvård. Så det passar väl alldeles extra bra att bidra med en liten slant. God jul på er allihopa!